Klart. Kör. Där framme då nummer ett, Besim Zero KV, men det blir galopp för nummer ett, Besim Zero KV. Då är det nummer åtta, Pontio Pilata Face, som är kvickast ut och tagit hand om ledningen. Där bakom nummer två, Saracenia PR, och fyra, Nixon Run. Sedan är det nummer tre, Privé. Så diskvalificerad häst nummer ett, Besim Zero KV och Lee Nimåker. Nummer åtta, Pontio Pilata Face leder. Första häst i andra spår, fyra, Nixon Run, som är på väg mot ledning. Så är det, och vi letar också efter diskvalificerad häst nummer 11, Sensei Act, Stephanie J. Werder. Fyra, Nixon Run till en, och så letar vi efter favoriten, 10, Bernt Ulrika, Hanna Lederkopp i tredje part utvändigt. Första 500 är en 17, då leder nummer 4, Nixon Run, före nummer 8, Pontio Pilata Face, tredje hästen nummer 2, Saracenia PR. Då kommer avancemanget ifrån nummer 10, Bernt Ulrika, som tar sig fram via tredje spår. I andra spår sedan nummer 9, Fader Fora, som har nummer 5, Magna Carta i rygg. Men nummer 10, Bernt Ulrika, körs offensivt, utmanar om ledningen. Och övertar densamma för Hanna Lederkopp i favoriten i spets. Underkant 1-16, första 1000, och nummer 10, Bernt Ulrika, pinnar på ordentligt där framme. Jag blev väldigt löpsugen på kuppen, så att det blir åtskilliga längder ner till då, andra hästen 4, Nixon Run. Tredje häst i åtta, Pontio Pilata Face. Första häst i andra spår, fyra, Fader Fora. På gång i tredje spår också då nummer sex, Ronja Loss. Men det är en stor ledning ut på sista bortre långsidan för nummer 10, Bernt Ulrika. Före fyra, Nixon Run, åtta, Pontio Pilata Face. I andra spår nummer 9, Fader Fora, som i sin rygg har nummer 5, Magna Carta. Och i tredje spår nummer 6, Ronja Loss. Men nummer 10, Bernt Ulrika, har hon avgjort loppet redan, Hanna? Ja, till spåren kommer de ingenstans, så övriga ser också ut att ha problem, och det är bara 500 meter kvar, så att visst, de får problem att hinna i kapp nummer 10, Bernt Ulrika, som har en överlägsen ledning mitt i sista kurvan. Nummer 10, Bernt Ulrika och Hanna Lederkorpi. Då galopperar också nummer 4, Nixon Run, som var som andra häst, och vi har en ja, kanske den mest överlägsna segern på länge, ser det ut som. Jag har inte vunnit igen, det ska vi säga. Så att det är ju många längder ner. Hanna Lederkorp har lyckats väl med hästar från Konaloga och Stahl. Och det ser ut att bli en överlägsen seger för nummer 10, Bernt Ulrika. Hanna Lederkorp i sulken. Diskvalificerad häst nummer 4, Nixon Run. Femte avdelningen till Bernt Ulrika och Hanna Lederkorpi. Conny Luga är tränare. Grattis. Tack snälla. Du står och pratar med ägaren här, Ingmar. Hon var löpglad, sa du. Det kan man lugnt säga. Ja, hon var jättefin och bara hålla i sig, väldigt väl förberedd för detta. Du har inte startat på länge, Ingmar. Varför det? Nej, Conrad tyckte att det skulle gick för fort under sommaren, så att det skulle hålla an till hösten här och vintern. Och det verkar ju gå bra ju. Ja, verkligen. Vilken överlägsen vinnare. Ja, jag är lite förvånad själv också, men det var kul att se. Grattis dig. Tack för det. Tack. Har du förlorat med någon lugarhäst någon gång? Jo, det har ju hänt faktiskt, men det är ju otroligt tacksamt att få köra så. Vilken träffprocent. Ja, otroligt tacksamt att köra så bra hästar, måste jag säga, verkligen. Tänkte du i det där 1300 kvar, eller när du gav det av ungefär, att nu ska jag köra runt dem och så ska jag bomba på och leda med 50 meter resten av loppet? Var det så du tänkte? Nej, det var nog inte riktigt så jag tänkte, men jag tänkte att det gick ju väldigt sakta och de pullade ju snarare upp än att de ökade på. Så jag tänkte att jag får köra fram då, för min häst var ju lite laddad. Jag behöver ju inte liksom dra i henne i onödan. Och sen så, ja, hon försökte ju inte ens svara. Eller, ja. Det är kul att vinna överlägset också. Ja, det är roligt att köra fina hästar i alla fall. Stort grattis! Tack! Hanna Lederkorpi med Konrad Luga och tränare Bernt Ulrika var svaret i femte avdelningen.